Ja, den här är fan en favorit faktiskt. Dominera vattnet lika med vinst. Vi pushar in 10. Jag är på benen, bara för att... Heavy, kan vi göra något åt det? Fan, körde han Ortus? Zone C lost. Okej, okej. Double down. A fire team that fights together. Två döda. Ja, det är inte dåligt det inte, men jag tycker det bästa med Nej, jag tycker det bästa med trusten är ju explosive payload. Och den kan ha opening shot också, så min bästa roll är opening shot, explosive payload combo. 2P heavy. Heavy finns också. Ja. De tog upp grenade launcher. B. Nej, jag går in och... Ja, bara stör dem lite. Aj, jävlar, i tunneln bakom. Not forgotten. Jag tar C. Zone A captured. That's a power play. You took them, now hold them. Zone C lost. Tunnel. Zone B lost. Shrine. Två stycken. Ja, finns orb att hämta vid C. Ah, fan. Broken, Nisse. Två i tunneln C. Två på C-site nu. Heavy. Vi har ingen där. De tog den. Grenade launcher. Fitt kuk. Men det är flera unbrokens eller? Se fel. Nej, men du har not forgotten också. Ah, det är därför. Electro nonsens. Ja, den är på väg B, tror jag. Jag vet. Ja, den spånar vi av. Ja. Vänster C nu. C-spån, finns det någon? Någon på B. Behöver vi hjälp av. Två på. Två, en på B. Han... Ja, det var han. Jag kommer. Heavy är på CS-spawn. Ja. You captured zone C. Zone advantage is yours. Vi har kontrollerat vattnet. Det är lite där vi måste lägga lite krut som vi kan. Måste komma in till vattnet. Ja, exakt. Hologram på scen. Ja, han är ingen sköld. Han är one shot. Nästan one shot. Avspår nu. Han kommer B. Hologram B. Eller tunnel.
Heavy. Only 5 minutes left. Sitter fast. En i tunnel. De pushar in A3, fyra stycken. Okej, okay, okej. Okay. Så vi växlar den mot, växlar den mot C då, om vi kan. Ja. Ja, jag springer in på C nu. Orb utanför A finns. Fan, någon spår ni på C. Tunnel. Bra. Aj, jävlar. På vatten. Två inne på C. Folk på C. Jag går in på. Hoppa förbi dem. Två i vatten, tror jag. Jo, tre stycken. Kommer mot A. Akta sauna. Ah, två stycken. Ja, nej. Fan, är jämnt. Bra spelat. Jag tror det är heavy strax. Ja. Tre stycken vatten mot C. Behöver hjälp på shrine? Nej, fan, två i shrine. Herre jomala. Vi leder nu. Spectral. Sentinel i vattnet. Okej. Okay. Han går in mot B. Nej. Han backar. Han kommer shrine kanske. Sinter. Ja, shrine tror jag. Eller? Spectral. Spectral på C. Ja. Han död. Han gick in och slog på mig när jag stod i min well. Jag dog inte. Han trodde att jag dog. Gött. Vann vi? Nej. Ja, ah, det var ingen. Jag hörde inte vad han sa. That's why we have fire teams. Vi leder med två. Är vi lika? Ja. En tempel tror jag. Ja. Sköldar C. På vatten. Heavy. 5 sekunder. Jajamän, ha det gött. Kul att höra från dig. Ha det. Ja. Ja, nice. Nice, nice. Ha det. NPC. Jag går in på... Ja. Och vi fortsätter sådär att vi byter... punkt så. You captured zone A. Power play. Keep the pressure on. Zone C lost. Zone B lost. I could not ask for a nice. Snyggt. Bra spelat.